Tja och välkomna till en helt ny video. I den här videon kommer vi prata om vad som sker på TikTok. Nu är det så här att jag ska göra massa videon. En video i veckan om problematiska händelser på TikTok. Jag kommer även lyfta det som är bra med de som är problematiska och olika problematiska händelser. Som i den här videon kommer vi prata om tiggeri. Olika saker inom tiggeri. Så vi kör. Som sagt, inom tiggeri. Det finns flera olika sätt att tigga pengar på tiggeri. Antingen tigger du rakt av i en live. Eller så går du med i ett spel som heter Boxgame. Men sen finns det en annan grej där man giftar några personer så får man så ska man få coins skicka till sig, vilket man inte får. Så vi börjar nu med Boxgame. Boxgame börjar bli stort. Det kommer ifrån USA där några valde att starta upp någonting så att de skulle kunna tjäna coins utan att behöva be om coins själva. Folk kommer upp, de sätter ett tak på antingen 10 000 coins eller 35 000 eller sådär. Man sätter ett tak. Och nu är det så här att det har kommit till den svenska TikToken. I den amerikanska så har vi lite klipp. Vi har lite klipp från svenska. Redan idag satt jag upp i en live och diskuterade det här med en som håller i en sån här. Och sa min åsikt. Vi var överens om väldigt mycket. Det var bara någon enstaka grej vi inte var överens om. Men nu, 5 minuter sedan, fick jag höra när de sitter i denna hostens live och diskuterar vad vi tycker om det här. Man får ta sin egen åsikt. Man går upp, det sitter en host. Och alla som kommer upp i boxarna på det här boxgame ska muta sig. Sitta helt tysta under hela liven. De får använda sig av kommentarsfältet för att begära sina gåvor. Enligt de här ser det inte att tigga. Men det är tigga. Du kan även slå på din kamera och göra gester så att folk giftar. Men jag anser att det som gör att jag har reagerat på detta. Detta har pågått i några dagar nu. Att jag har reagerat på det. Ungefär en vecka. Som har suttit och spanat och kollat och haft mig. Och tyvärr så kom jag in i en live där jag följer personer till och med. Som har detta. Det är inte mitt fel att den börjar med någonting jag håller på att jobba på. Absolut inte. Det är den personens fel. Sen är det så här att man ska få så mycket gåvor som möjligt. Och detta är inte bara gåvor. Man vill se sin popularitet. Det finns de som knappt får gåvor. Som redan har dålig självkänsla, självinsikt. Hur står man till de här personerna? Borde man ta upp en sån person som redan mår dåligt? Jag tycker inte det. Men i alla fall. Boxgame. Det är ett tiggarspel. Det är inte det enda tiggarspelet här på TikTok. Men. Ni känner igen den här personen. Och ni känner igen den här. De här personerna tigger mycket på TikTok. Men att folk går in som har kritiserat de här personerna. Sitter och gör exakt samma sak. Är det okej ens en gång? Att man ska kunna sitta och kritisera någon men ändå göra samma grej själv. Det är inte okej.
Då får man räkna med, kastar man ut ordet tiggare mot någon, ja, då är man en tiggare själv. Om man sätter sig i sådana här spel. Tiggarspel. Men som sagt, här har vi på klipp. You. Where have you guys been? You're welcome. Let's go, guys. Keep tapping, keep sharing, keep engaging on your favorite. Tika is over there. Mitt och mjuta er. Kom igen. Bra, Mange, det är ordning. Som ni såg i de här klippen, nu är det inte stora summor här på den svenska community. Men det finns ju de amerikanska där det är extremt och sjukt. Där man peppar. Det är inte lika mycket i de här livearna som den ena vi fick se här. Där det är inte på samma sätt. Alltså, reglerna skiljer sig från vem som har liven. Vissa måste du gifta innan du får komma upp. Vissa måste du ha mycket följare. Vissa är det bara om du sitter och giftar under livens gång. Och sen har vi de här då, som från svenska communityt, där alla är välkomna upp. Och så här är det, de som har minst gift, de två med minst gift, de får hoppa ner och det kommer upp 2 nya. Och så ska det vara så kör man 5 minuter. Men till skillnad från de amerikanska och den här svenska kreatören som har sitt, har ju så att, eller den har satt det nu att sista timmen, då får de som redan har varit uppe, då får de komma upp. Men innan det så är det de som inte varit uppe som får komma upp. Schysst, tycker jag, men själva spelet är inte okej. Jag skiter i vad folk gör. Jag bryr mig inte. Men att sitta och kasta smuts på specifika personer när man gör exakt likadant är inte okej. Sen har vi ytterligare en person. Eller på svenska community. Hon har kastat ut så mycket om att Emily Bumby tigger. Hon gör det ena efter det andra och yara. Men hon själv sitter på exakt samma sätt och svarar som Bumby. Jag tigger inte, jag söker bara stöd för att kunna ta mig ner till Ängelholm för att jag vill konfrontera Bumby. Alla, lägg av. Det är exakt samma grej. Här får ni se ett litet klipp på det. Men skillnaden är att här vet vi vad pengarna ska gå till. Ja. Hotfullt. Vem har sagt att det ska vara hotfullt? Driver du? Allt handlar om att Frans tiger, så sitter du här själv. Nej, jag säger som henne. Jag tiger inte. Det är en insamling. Och som sagt, många bäckar små. 10 kronor, 20 kronor, 15 kronor. Alltså, som sagt, det blir mycket i slutändan om folk hjälper till. Om hon kan säga att nej, jag tigger inte, det här är bara en insamling. Eller om hon kan säga, jag ber bara lite snällt om hjälp, jag tigger inte. Ja, men då kan jag säga samma sak. Jag tigger inte pengar, jag ber bara lite snällt om hjälp. Jag måste även tillägga att den här personen är precis som Bumby och Alec. Blir förbannad när man ifrågasätter tiggeriet. Det är tiggeri. Sen har vi en annan grej vi kan diskutera. Det finns även de här kreatörerna som har att du ska gifta dem. Och då får du komma upp på en sån här liten grej där du väljs ut. För att få coins. Du får inga coins. De tar emot giften
De uppmuntrar dig till att gifta. Och du tror att du ska få coins. Du får inga coins. Det är både bedrägeri och tiggeri. Och det här är ett stort samhällsproblem. Eller vad ska man, inte samhällsproblem. Så här, stort communityproblem för TikTok. Sen har vi även de här challengen. Som också är ett tiggeri. Grejen är, där du begär gåvor hit och dit. Det är tiggeri. Spelar ingen roll om du vill vara tiggare eller inte. Självaste upplägget är att man ska tigga. Då går det under kategorin som tiggeri. Och det är där folk tar miste på vad som är vad. En person, vi säger som det här med att gå upp i boxgame. Det är alltså, alla går inte upp just för att de vet att det är tiggeri. Folk tänker inte på det. Men när man får det kastat i ansiktet att det är tiggeri, ska man sitta och kalla folk för pisslöffare, man ska kalla folk det ena efter det andra för att man vill försvara sitt tiggeri. Det är helt sjukt hur folk kan bete sig på TikTok. Det är alltså, TikTok var en app för barn. Som där nu vuxna sitter och groomar barn, tigger pengar, tigger coins. Tigga coins är som att tigga pengar. Och det är sjukt. Vill ni se helhet på det här, då går ni in på fucking round and find out på YouTube och kollar. Men jag måste bara även tillägga, posten på det svenska community och en del utav de som satt i boxen la även upp kister så att man skulle kunna få coins för att det ska gå runt och inte att man ska behöva ta från egen ficka och hit och dit. En del gjorde så. Men det är inte alla som gör detta. Men, som sagt. Tack för att ni kollar. Ha det bra.